Här kommer Sjösportskolans salta tips. Idag tänkte jag prata om förarbevis för vattenskoter. Finns det något sånt? Nej, det finns det inte, men just nu händer en massa spännande saker faktiskt på den fronten. Det är så att regeringen har gett ett uppdrag till Transportstyrelsen att ta fram ett förslag för ett vattenskoterförarbevis. Och det förslaget, det damp ner i brevlådan här den 30 september. Och det är nu mycket som tyder på att det kanske kommer att gå igenom den här gången. Förslaget i korthet ser ut så här. Det som gäller för är båtar under 4 meter som drivs av vattenjet eller liknande system. Och där man också sitter på båten, inte i den. Utan personer som står eller sitter på knä på farkosten och inte sitter i den. Det här förarbeviset som då föreslås, det skulle i så fall ligga under Transportstyrelsen och inte NFB som alla de andra intygen, som till exempel förarintyg och kustskepparintyg och sånt. Man föreslår också att det kommer bli övergångsregler. Så förslaget ser ut så här. Det kommer att träda i kraft om det blir godkänt 1 januari 2022. Och under ett års tid, ända fram till 2023, så kan de som har förarintyg eller manöverintyg för högfartsbåt, alltså 2 stycken olika fritidsbåtsintyg, välja att lämna in dem och få dem omvandlade till ett båtförarbevis för vattenskoter. Världens bästa båtskola, eller hur?